Hej, det är jag. Det känns som evigheter sedan. Det blev inte som någon av oss ville senast, men jag vill fortfarande tro att du tänker på mig ibland. Minns du den där natten och morgonen efter? Jag vill uppleva fler saker med dig. Skapa fler minnen. Vara med dig vid fler solnedgångar. Var du vill. Från Köpenhamn till Florens till Prag. Och tillbaka. Vi börjar om. I sommar tar vi igen allt vi missat. Jag hoppas vi kan vara tillsammans då. För utan dig är jag ingenting. Din semester. PS. Just nu får du 20% rabatt på Interrail Global Pass. Res inom 11 månader. 33 länder, en biljett. Upplev Europa med Interrail nästa sommar.